Så, hej Jörgen! Tack för en fantastiskt trevlig tillställning och framförande. Vad, kan du berätta snabbt vad du har pratat om? Jag har framförallt pratat om det här som engelsmän uttrycker så bra, tycker jag. De säger så här, if it's to be, it's up to me. Alltså lite det personliga ansvaret då. Och att det ofta inte är så mycket man behöver göra faktiskt, utan det är faktiskt detaljerna som är det viktiga. Och även engelsmän har ett annat bra uttryck, tycker jag. De säger så här, att don't limit your challenge, but challenge your limit. Och därför gillar jag att lyssna på en del andra som pratar då, som berättar lite mer om hur de jobbar på sina klubbar då. Och då ser man ju ofta att det är inga underverk som man gör, men det är, man sätter i system små grejer som man konsekvent gör. Man driver det, man släpper det inte. Och det är ofta det handlar om, det som skiljer Petter Northug från de andra. Han är ju inte en timme före de andra, utan han kommer lite före, men det är det lilla som gör det i de sammanhangen. Så att det här små betydelsen av det lilla, va? Det är det lilla som är det stora i livet egentligen. Sen pratade vi lite på slutet också om detta med teamet, laget. Att ska det funka så måste vi också göra grejer ihop på ett bra sätt. Det håller inte att vi har lite olika synsätt på saker och ting, utan här måste vi prata ihop oss på ett bra sätt så att det liksom, yes, att vi får kraften åt ett och samma håll. Det har det handlat om. Tack snälla, det har varit fantastiskt roligt att ha haft det här.